Jag har börjat dricka en slags cocktail på morgonen som ska balansera kortisolet i kroppen. Kortisol är nämligen ett stresshormon som ökar i kroppen vid hög stress. Och då har man i antingen en lime eller en halv citron, en halv tesked salt och en halv till en tesked ingefära. Och så blanda. Och så sist varmt vatten. Nu är det här vattnet alldeles för varmt så det ska vara något svalare. Till den här drinken så tar jag även mina järntabletter eftersom järn tas upp mycket lättare med hjälp av C-vitamin. De dagar som jag är ensam och inte har Cherise så brukar jag vilja bara ligga kvar i sängen en lång stund på morgonen och dricka min drink, kolla på YouTube och bara ha en väldigt långsam, lång morgon. Så jag får tid att verkligen vakna. Efter morgondrinken är det dags för min frukost. Jag har inte ätit en vanlig frukost på ganska länge nu. Jag har blivit ganska hooked på det här Huel som jag dricker åtminstone en gång om dagen. Och det brukar bli på morgonen. För att jag har oftast ganska svårt att veta vad jag ska äta på morgonen. Så Huelen är ju väldigt enkel. Jag behöver inte fundera på vad jag ska äta och det går snabbt. Och jag kan ligga och bara dricka den i lugn och ro i sängen. Så det är perfekt. Till den så tar jag mina ashwagandapiller. De här är nya, jag har inte tagit de här förut. Men jag har läst på och vad jag förstår så ska de verka mot stress och även avslappnande samt mot utmattning. Och så tar jag en omega 3 på morgonen också. God morgon. Idag är det lördag den 8 maj. Och jag ligger fortfarande i sängen. Klockan är 8:20. Jag har ju varit vaken sedan strax efter 6. Jag dricker min Huel fortfarande. Som ni hör så har jag blivit förkyld. Cherie har klarat sig, men jag har blivit lite småsjuk. Så det lär inte bli ute på stan liksom. Så som mest kanske jag tar lite promenad, men jag håller mig nog mest här hemma. Och jag vet inte riktigt vad jag tänkte göra den här helgen. Det är liksom min första långa helg själv. Först var väl planen att jag bara skulle göra saker som faller mig in. Och inte egentligen plugga någonting. Eftersom det blev så jäkla mycket pluggar i slutet på veckan. Så att min hjärna är bara så här fried. Men jag har dessvärre lite antagningsprov bland annat som jag behöver plugga till. Jag har ett prov som jag behöver göra senast imorgon. Jag har redan avklarat 4 eller 5 antagningsprov tror jag. Vi har ju sökt till 11 yrkesutbildningar i hösten. Så det blir en hel del antagningsprov. Varenda jäkla skola har infört antagningsprov nu för att det är så jäkla många som vill plugga. Och vissa skolor har till och med 2 antagningsprov. Efter det här som jag ska göra imorgon så har jag kanske 4 antagningsprov kvar. Plus min kurs som jag läser i webbutveckling. Så det är en del plugg. Jävlar, vilken stor fågel. Vad är det där för fågel? Jag har aldrig sett. Gigantisk. Så jag kommer behöva plugga några timmar i alla fall. Men jag ska hålla det till ett minimum. Och sen har jag tänkt att jag bara mest ska göra sånt som faller mig in. Lyssna på någon podcast. Jag började lyssna på en podcast som min terapeut rekommenderade mig. Som heter Happy Dating. Som inte faktiskt bara handlar om dating. Alltså just
avsnitten handlar ju om dating i sig, varför man kanske har svårt att hitta en partner eller stanna kvar i en relation och så vidare. Men i slutändan så kommer det tillbaka till en själv, varför man inte kan vara i en relation eller varför man inte kan hitta den rätta och så vidare. Varför hon rekommenderade mig den podden var för att vi pratade igår, vi kör på telefon nu på grund av pandemin. Så pratade vi mycket om hur jag tänker att andra uppfattar mig, hur jag är rädd att andra ska uppfatta mig. Och en del trauman som jag har varit med om som har gjort att jag väldigt mycket lägger band på mig själv och inte visar hela mig och så vidare. Så den podden är väldigt intressant att lyssna på. Jag känner igen mig i väldigt många av de avsnitten som jag har lyssnat på hittills. Och det har varit en hel del aha moments. Så den kan jag verkligen rekommendera för någon som vill reflektera lite över sig själv och vad man har för beteenden och vad man har för känslor kring saker och ting. Varför saker och ting blir som de blir. Så det ska jag fortsätta göra den här helgen. Jag ska lyssna på podcast, kanske ska läsa lite, kolla på YouTube. Möjligtvis att jag plockar fram symaskinen och börjar sy lite. För jag har tyger som jag köpte för över ett år sedan när jag hade tänkt att jag skulle sy barnkläder till Cherie. De ligger kvar och samlar damm i garderoben, så de tänkte jag ta fram. Och sen har jag även fixat mönster så att jag kan sy barnkläder till henne. Om jag orkar kanske jag syr ett eller två plagg som jag kan sälja, tänkte jag. Och får jag lust och ork så kanske jag packar lite. Och städa behöver jag göra. Det måste jag faktiskt göra lite grann. Tills Cherie kommer tillbaka här nästa vecka. Det behöver vara lite ordnat och fixat. Men jag får sätta mig ner och fundera lite över prioritetsnivån. Vad som verkligen behöver göras först. Och vad jag verkligen behöver den här helgen för att må bra. Och sen får allt liksom hända. Så får vi se vad det blir. Jag hoppas bara att jag kan slappna av i att slappna av och bara inte känna för mycket måsten. För jag känner att jag vill verkligen bara ha nu en helg där jag, ja, men där jag bara får tid för att återhämta mig och göra sånt som jag tycker om och tycker är kul. Och så att jag är tankad till nästa vecka när jag ska ha Cherie. För då är jag en så mycket bättre mamma när jag får ta hand om mig själv och göra sådana saker som jag tycker om. Då blir jag liksom en lyckligare person och det i sig gör att jag blir en bättre mamma. Så that's the goal this weekend. Bara chilla och let it unfold. Det här är första gången ute på uteplatsen för i år. Jag har inte varit här ute sedan, det måste vara förra sommaren. Det var ju mycket på grund av den här uteplatsen som vi ville byta till den här lägenheten. Den är fantastisk. Jag kommer verkligen sakna att inte ha varken balkong eller uteplats på nästa ställe där vi ska bo. Så jag ska verkligen ta och njuta av det här nu, sista månaden som vi bor kvar här. Så nu ska jag bara lägga mig här och lyssna på podden Happy Dating som jag tipsade om innan. Och ja, bara sola, ta det lugnt. Det ska bli så skönt. Som du ägnat dig ganska mycket åt. Ja. Och istället för att fundera på vad vill jag reda, vill jag reda.
Jag brukar ha en plastpåse på håret varje gång jag har en hårinpackning för att håret ska hålla sig så moist som möjligt. Ovanpå plastpåsen så har jag en sån här mikrofiberhandduk. Som sitter bra på plats och sen kan man bara gömma in den här plasten om man inte vill sy. Man knäpper fast den här bak i en liten, som en liten knapp så här. Så. Det är jättesmidigt, jag älskar den handduken. Och den är också bra för håret när man torkar håret. För att vanliga handdukar kan ju slita väldigt mycket på håret. Och när man torkar så blir håret lätt frissigt liksom. Men mikrofiberhanddukar minimerar den frissigheten. Och gör att håret torkar mycket snabbare. Och för det här är det ju helt perfekt. Den sitter där den ska hela tiden. Och hårinpackningen håller sig fuktig under tiden. Så det är... Den här disken, den bara ropar på mig att bli diskad. Och jag går runt och tänker på att jag vill göra det här hela tiden. Men just nu känner jag bara att det finns inte riktigt ork eller... Nej, jag behöver käka och vila lite och sen kanske jag tar tag i det här. För att det här är i och för sig inte det värsta som det har varit. Det kan se mycket sämre ut. Det här är typ efter en vecka kanske. Jag har 3 såna här... nästan fulla påsar också. Jag har en här inne också som måste gå och slängas nu alltså, för det börjar bli bristningsgränsen. Men jag ska nog ta tag i det här sen. Det här är så nasty, men det är så här det brukar se ut för att ja, little kids och utmattning. That's the result. Alltså jag blev så matt. Jag satte mig ner i soffan äntligen och bara kollade på den här filmen, ta lite lugnt så. Det tar på krafterna att ha förkylning. Det tar väldigt mycket på krafterna att vara ute i solen. Och det blev väldigt varmt där ute eftersom det blir så vindstilla så det blir väldigt varmt. Men jag tål inte alls lika mycket sol. Längre efter att jag blev utbränd. Det räcker med en liten stund i solen och sen så kan jag oftast inte orka ibland göra någonting mer på en hel dag. Sen det blir bara så här horisontellt läge. Ovanpå det så har jag nu även fått min mens. Och vanligtvis när jag har fått min mens, då ser jag till att bara ta det lugnt. För att kroppen behöver verkligen vila, åtminstone första dagen på mensen. Eftersom det går åt mycket energi för kvinnor att ha mens. Det är en helt annan process i kroppen som behöver sin del av vila. Så dagar som jag har mens, åtminstone första dagen och ibland andra dagen, så brukar jag ta det väldigt lugnt. I normala fall, jag brukar inte träna, jag brukar inte röra på mig överdrivet mycket, utan jag försöker att verkligen bara spara på den energi som jag har. Så jag vet inte hur mycket mer som kommer hända här under dagen faktiskt. Jag ska sitta här ett tag i alla fall. Jag tror jag ska göra en kopp kaffe, jag är sugen på det. Kolla klart på den här filmen och sen så får vi se vad jag gör. Ja. Jag beställde hem lite Foodora för att pigga upp lite i min, ja, my mode och få lite en bra energi i mig. Jag hade ändå ingen ordentlig mat hemma, mer än
Huel. Och jag är så trött på att dricka Huel nu, så att det här ska bli en riktig treat. Och sen ska jag bara kolla på YouTube. Jag vill tillägga att det här inte är en optimal dag av återhämtning. Det bästa är ju att variera rörelse med vila. Och idag blev det en väldigt stillasittande dag. Ett bra tillfälle att till exempel röra lite extra på mig hade ju kunnat vara när jag lyssnade på min podcast. Men eftersom jag är förkyld nu så stannade jag hemma istället och tog det extra lugnt. Så ska du inte vänta idag. Kan vi göra det?